Enligt lagen måste alla skolor ha en jämställdhets- och lika behandlingsplan. Vet du var du kan läsa din skolas plan? Har du läst den? Vet du när den är senast uppdaterad? Planens syfte är att försäkra sig om att skolan aktivt jobbar med jämlikhetsfrågor och för att skapa en skola som är trygg för alla elever. Här kommer våra tips på saker som ni kan tänka på när ni uppdaterar skolans jämställdhets- och likabehandlingsplan. Det första tipset. Allt börjar med en kartläggning. Om vi inte vet hur läget ser ut kan vi inte heller veta vad vi ska göra för att främja jämställdhet och jämlikhet. Därför måste skolans jämställdhets- och likabehandlingsplan baseras på en kartläggning av nuläget. Kartläggningen kan göras på olika sätt. Ni kan skapa en enkät, intervjua elever eller fördjupa er i statistik. Hitta ett sätt som passar just er skola. Vi på Equalita har skapat en guide som hjälper er att förstå hur, när och varför en kartläggning ska göras. Du hittar guiden på allasyrkes.fi/guide. Det andra tipset. Jämställdhets- och likabehandlingsplanen måste innehålla konkreta mål och konkreta åtgärder. Det är lätt att skriva ner visioner, men för en ändamålsenlig plan behöver vi konkreta, mätbara mål. Målen ska baseras på det vi fått fram i kartläggningen. Om det till exempel visat sig att det förekommer ovanligt mycket rasistiska kommentarer bland eleverna, så kan målet vara att andelen av dem ska minska med så och så många procentenheter. Minskningen kan då ses i nästa kartläggning av läge, då jämställdhets- och likabehandlingsplanen uppdateras. Då vi har koll på konkreta mål kan vi också formulera konkreta åtgärder. Åtgärder för att minska de rasistiska kommentarerna kan då vara till exempel att ha diskussioner om antirasism i klassen varje månad. Vad är alltså vägen som tar oss till målet? Det tredje tipset. Allas ansvar är ingens ansvar. Åtgärderna i planen måste vara förankrade i konkreta personer, arbetsgrupper eller processer. Alla måste veta vad exakt det förväntas göra. Se till att tidtabellen är realistisk. Vi vet att skolvardagen är hektisk och att allt tar tid, så reservera tillräckligt med tid för åtgärderna. Sist men inte minst är det viktigt att ha en konkret plan för hur arbetet följs upp. Uppföljningen är en del av grunden för när planen ska uppdateras nästa gång.